pappa Fred och mamma Mescalin. Så lugn och fin, jag länge lever hela släkten från Klövern. Hej! Jag tänkte berätta lite grann om mig själv, vem jag egentligen är. Det är ju många av er som jag känner genom Twitter och kanske Facebook, men det gäller inte riktigt Facebook. Hur som helst, vem är jag? Ja, ni har sett kanske mina hashtag 30 sekunder. Ni har sett allt annat skumt jag gör som musikvideos och små korta skräckfilmer och allt det här. Även skrivit en bok som heter Mörkrets makt, och jag håller på med en fortsättning som heter Kampen om mörkret. Men vars började allt det här någonstans då? Förmodligen i min barndom. När jag var liten var jag intresserad av fotografering, precis som jag är nu. Jag kan väl säga att det hela började nog med den här. Den Konica T3 som min farsa hade. Som ni ser sitter jag på den här bilden och håller i den krampaktigt. Vad som var fascinerande med den här var att jag kunde se livet i ett annat perspektiv. Jag kunde smyga runt och titta på allt möjligt på håll. Det tycker jag fortfarande idag är väldigt intressant. Och själva kvaliteten av det här, det kändes, det var ju rejäla grejer. Det var inga plastleksaker eller annat tjoller som kunde gå sönder när man höll på med dem. Och de här ljuden, de, hör ni? De här härliga ljuden kameran gjorde peppade mig bara mer att hålla på med den här. Till slut, många år senare, fick jag en egen kamera som jag började fota med. Men det är ju inte bara kameror som har gjort den personen jag är idag, utan mycket film. Vi var ganska tidigt ute med att skaffa video. Året var väl i slutet av 1979, början 1980. Vi skaffade Betamax. Och vad är Betamax? Ja? Det är en sån där kassett. Mindre i formatet än VHS och gjordes av Sony 1976. Ni kanske har sett den här videon, 30 sekunder, om gamla videosystem som jag har gjort. Annars finns det en länk här intill till den. Vi lärde känna en snubbe som hette Videojanne. Ja, han hette Videojanne, för mig i alla fall och för farsan. Jan-Erik Johansson, en jätteskön typ med mustasch och lite sådär glidarstuk på sig. Satt inne på sitt kontor och rökte prins. Som han sen fimpade i ett askfat som var format som ett litet däck. Bakanför, där man kunde sitta då som kund, om man nu kommer in där på kontoret, fanns en trähylla med en massa film från det här bolaget VTC. Videotape Center. Som senare, det gick väl inte så där riktigt lysande, för att de hade en del skräckfilm som de inte fick ha. Zombie bland annat. Hur som helst blev det senare Videoinvest och de släppte massa sådana här lite grann censurerade skräckfilmer. Men den här Videojanne var en jättesnäll typ och han hade en kompanjon som hette Bill med sig. Och det var en typ dansbandskille också med en sån där skön mustasch och myggjagare, så här mörkblå myggjagare. Körde en sån här läcker liten Mercedes. En dag då kommer farsan hem, vi hade ju köpt beta, som ni förstår att det skedde sig ju ordentligt om vi ville vara med i racet här med att kunna hyra videofilm i fortsättningen. Men det gjorde ju inte oss någonting, det var väl bara att investera i en till video, va? Men Videojanne kom med film till oss, bland annat den här. The Amazing Dobermans, det fantastiska Dobermans. Det finns en filmserie med några av de här filmerna som VTC gav ut. Jättesnygg. Vi blåser upp här så ni får se vilken snygg bild det är på den. Sen hade vi ju den här. Angels Brigade.
Och den man som inte hyrde den här var inte en riktig man. Jag menar, det är bara hör här. Sju från himlen heter den på svenska. Sju supersexiga brudar tar hand om maffian. Det här är häftig action med mycket spänning. Va? Klockrent. Ja. Sen vet ni Inglourious Basterds som Quentin Tarantino har gjort nu. De säger att det är nyinspelade och gamla med Bo Svensson från sen 70-tal. Men jag tror inte det är det. Men det var i alla fall den här vi fick också av honom. Ja, det är ju mycket film, va? Och när jag var liten hade jag ju inte en egen video. Vi var ju inte miljardärer direkt. Men vi hade en Betamax och en VHS. Och vi hyrde ju en hel del film. Ibland kommer vi hem med en kasse, ibland med två kassar hyrfilm. Ja, ni hörde rätt. En eller två kassar hyrfilm. Spela tillbaka om ni vill höra det igen. Och jag var ju väldigt påverkbar på den sköna tiden bak i 80-talet. Så att jag gjorde ju mitt eget lilla videotek. Hur gjorde jag då? Jo, jag tog vanliga kassettband och skrev en filmtitel. Kyss som man dog av. Jättehajen vindsurfarnas skräck. Och andra titlar. Sen hyrde jag ut dem till min mamma. Som var en frekvent videofilmshyrare av mig. Ibland till och med spelade jag in soundtrack, musiken eller till och med hela filmen på band som jag sen kunde sitta och lyssna på. Jag har ett blått gammalt Sony-band där det står Jättehajen på. Och det var ljud ur den här filmen Jättehajen, vindsurfarnas skräck. The Last Shark. Sen har jag ju tillbringat större delen av min vuxentid att leta film. Hur gör jag då? Ja, Videodrome till exempel, Boa Video. Två bra ställen att hitta gamla hyrfilmer. Det är väl inte riktigt så där den billigaste hobbyn man har, men det är ju en del av, vad kan jag säga? Det är ju en del av mig, det är ju en del av mitt liv. Och kunna ha de här filmerna, och skit i det här att det finns på DVD, det är ju inte samma sak. Det är ju inte filmen jag är åt, utan det är ju själva upplevelsen. Den här till exempel, den finns för 29 eller 39 kronor på DVD, men då får jag inte det här skönt svampomslag och betakassett, va? Jag får ju inte det här, jag får inte den här upplevelsen som att gå och hämta, det känns som en bok ur bokhyllan. Och den här har ju följt med mig i, tror det eller ej, nästan 30 år. En del filmer har inte alls varit lätt att hitta för mig. Det har tagit många, många år. Och var hittar man dem då? Jag annonserar lite här och där på videoforum och det. Men när det kanske bara finns en eller två utgåvor i Sverige kvar från den tiden, så är det inte helt lätt att hitta. En film jag tyckte hade en ganska rolig och trevlig melodi att nynna på. Det var kanske en, för den tiden, inte en riktigt barnfilm, och inte kanske är det än idag om man hör på titeln. Den sexglada taxichauffören. Den sexglada taxichauffören med Anna Bergman. Bergmans dotter alltså. Vilka häftiga körningar, och så betalt för nöjet i natura. Vilket liv, grabben. Och så två utropstecken. Den här kostar mig 200 spänn. Väl investerade pengar, för jag har inte sett den någonsin. Förrän nu i min någorlunda vuxna värld. Anna Bergman i en helt kul film om hur det kan gå när taxichauffören är allt för snygg. Nej. Han är inte allt för snygg, han ser för jävlig ut. Men skit i det. En ganska trevlig låt i den faktiskt.